Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video där vi ska testa hela MAC Cosmetics sommarkollektion. Det här är bland annat Botanic Panic paletten och jag är så himla taggad. De här är så vansinnigt fina. Så jag har köpt själva paletten då, som är en 12 pan eyeshadow palette i den mest fina, alltså jag har aldrig varit med om maken innan, och det här är en helt fantastiskt fin utsida, allting är jättefint. Sen har jag köpt två stycken utav deras 5 läppstift. Jag köpte en i deras mer glansiga frostformula och en i deras mer matta, som är helt fantastiska. Hylsorna på de här gjorde att jag nästan köpte alla 5. Men alltså wow, så himla fina. Och jag tror att speciellt Skew, som är den här mer glansiga varianten, alltså den kommer jag att, let me just say, den kommer jag använda en hel del framöver. Sedan köpte jag den mörkare av de två, Extra Dimension Skin Finish. Och det är helt enkelt för att det här är Royal Flush som är den mörkare. Och den har jag köpt. Men sen fick jag, så den har ingen förpackning och den ser också betydligt använd ut. Det här är Fleur Sure. Och det är den ljusare typ highlighter-delen. Och den är också jättefin. Så de ska vi definitivt testa idag. Så det är därför den är använd. Det är för att den är använd, men jag har inte använt dem. Så låt oss börja med att hoppa in i den här videon med ögonskugga. Och jag har redan primat mina ögonlock idag. Som ni gjort har jag, som ni ser, har jag gjort basen för en gångs skull innan ögonskuggan. Och det är för att jag kände för det idag helt enkelt. Jag har använt MAC Paint Pot idag i färgen Soft Ochre på mina ögonlock. Det har jag gjort i jättemånga år. Det är ett jättebra ögonskuggsbas alternativ som jag tycker mycket om. Så den har jag använt på mina lock idag istället för min vanliga P. Louise. Men nu dyker vi in i ögonskuggspaletten. Och så kan vi bara ta en minut och beundra skönheten. Alltså för det första så är det här måste vara, jag har ändå suttit och googlat en liten stund innan den här videon. Det här måste vara den finaste utseendemässigt, alltså kartonger, utsidan på palett och sånt som MAC någonsin har gjort. Det här är helt min stil. Lite crazy, mycket som händer, det är blommor, det är färg, I love it. Det här är en väldigt, väldigt färgglad palett, speciellt för att vara MAC. De är faktiskt, för att vara ett så otroligt edgy märke, ganska dåliga på färg. Och det betyder inte att skuggorna är dåliga, utan de är ganska dåligt komponerade ofta, men det tycker inte jag att den här är. Om ni har sett vloggen som jag la upp här nu precis, så när vi handlade här så tyckte Angelica, min kära vän, Angelica Nyqvist här på YouTube för er som vet, att den här var lite så här, lite bland, alltså att den helt enkelt inte hade tillräckligt mycket djup, men jag gillar ju verkligen det här. Plus att hon vill gärna ha lite mer matta, om jag förstod det rätt. Och det är några stycken matta, den här turkosa ljusa eller ljusblåa, den gula, gröna, brun, röd är matta, kanske den här också. Vänta, vi kan se. Jag tror att det står på den här förresten, om jag gör så här. Då är det alltså Aqua här är matt. Royal Woo, som är den gula, är matt. Magnetic Field. Sen har vi Botanic Panic och All Thorns No Rose. Sen vet inte jag vad VLXP är för formula, men den ser i alla fall matt ut. Och samma där med den lila här nere, så jag tänker att det kanske är lite av deras satinformula kanske. Men oavsett så tycker jag absolut inte att den är skimmertung, vilket är när det inte finns tillräckligt mycket matta skuggor i paletten, och det tycker inte jag att det finns. Utan nu hoppar vi in i den här, och jag har absolut ingen aning om vad vi ska göra, but I'm still very excited. Som ni hör har jag fläkten igång, det är 6000 grader varmt här inne, och därför så är det den igång. Jag tar en av mina nuvarande favoriter. Det här är Spectrum och Katie Jane Hue, hennes collab med Spectrum. Det är mycket av de penslarna jag använder. Det är en platt men fluffig pensel. Väldigt, väldigt lik 217 ifrån MAC. Men jag har inte en sån ren just nu. Alltså jag har ju grönt, blått, bla bla på mig. Så jag tror att det kommer vara de här som vi leker mycket med. Men vi får se. Jag börjar i alla fall med den här gröna. Det här är alltså Picnic Panic, och den lägger jag mitt på locket. Oj, vad pigmenterad. Jag förväntade mig ändå någonting lite mesigare, måste jag medge. Okej. MAC did this. Varför jag börjar mitt på locket, det kan bara gudarna svara på. Det var bara den feelingen jag fick denna dag.
Någonting som jag direkt tänker på dock, som jag tror att ni kanske ser, är att det blir som en halo. Alltså att den blir ljusare på den inre delen och mörkare längre upp, trots att jag har ögonskuggsbas jämnt över hela locket. Men vi ska se, vi ska inte döma dem för mycket, för jag bländar dem inte jättemycket i det här steget, utan jag låter det gå lite. Jag tar min color switch, som är ett sånt här litet hjul man kan slå av pigment på. Den här är extremt pigmenterad, det flyger väldigt mycket pigment nu när jag slår av den. Sen tror jag att jag tar den här aqua blue, ljusblåa historien, och lägger på yttre delen. In i, här är också jättepigmenterad, in i den här grönblåa. Men oj, alltså jag vet inte riktigt vad jag tänkte om Max. Alltså jag har inte testat de senaste utav Max limited edition grejer, det kan vara lite varierande, men den här är jättefin hittills. Förutom då att den här Garden Panic eller så, den första här, den är som sagt lite halo. Lite, men det, jag tror att det kommer rete sig när vi har kommit lite längre. Och sen tar jag då den gula matta, den har jag tyvärr inte så höga förväntningar på. För är det någonting som MAC inte har lyckats med tidigare, är det gula ögonskuggor. Den är väldigt pigmenterad i alla fall. Det kan man ju verkligen ge den direkt. Nu ska jag börja blanda ihop de här skuggorna ordentligt, inte bara, vad ska man säga, att de ligger bredvid och är lite ihopsmälta. Den här gula är jättefin också. Det är så länge sedan jag jobbade över en MAC Paint Pot, men det är verkligen en av marknadens bästa primer, speciellt om du är åt det oljigare hållet eller har väldigt, väldigt svårt att få din ögonskugga att hålla. Det är absolut bäst om det är väldigt oljigt att lägga ett tunt lager den här, sen lägger du ett väldigt, väldigt tunt lager puder, ditt ansiktspuder eller en väldigt, väldigt ljus ögonskugga etc. Förstår du, någonting bara för att sätta den, och sen går du in med ögonskugga. Då kommer ingen olja att kunna break free, så att säga. Det ser ju onekligen lovande ut. Nu tar jag en helt ren pensel. Lite grann, bara dutta bara i den blåa en gång. Oj, på kinden nu. Och börjar blända den här lite uppåt. Och sen går jag inåt. Jag ska blända båda det blåa först förresten, innan jag går in mot de andra. Så att jag inte behöver byta pensel 7 gånger. Det här matchar ju onekligen min topp. Det känns som att jag har tappat den första gröna lite grann. När de andra kom på, så jag tar den nu och stämplar över dem och börjar blända dem istället. För att, ja, det där blev mycket bättre. Och nu har också den här lite mörkare delen, den här kronan som jag pratade om, halon, har redan försvunnit. Jag tror bara att den inte var mättad där riktigt. Det här är, även om det inte riktigt är true pasteller, så skulle jag säga att det här beter sig extremt mycket som pasteller. Vilket också gör att jag tror, och nu tror jag bara, att den här kan vara lite bland, alltså lite sådär på POC. Men på mig som är vit som snö, superfin, och de bländar jättefint. Very nice! Nu ska jag ta den här, jag ska ta den här med fingret. Vad hette du min vän? Vi ska ta reda på vad du heter. Marigold Digger. Och den ska jag lägga mitt på locket här. Över en grön, inte hela vägen upp, utan jag fokuserar på det rörliga locket, alltså den delen som rör sig när jag flyttar min ögonglob. På mitten delen, jag vill ha någon typ av skimmer, den här var jättefin. Och den här matchar den gröna helt perfekt, och den får vara barriären, eller liksom, vad ska man säga, det som smiter ihop de här tre skuggorna. Oj vad fin, den var jättefin. Så jag drar ut den lite längre åt båda hållen så att den ska ge en fin övergång. Men se till att den håller sig mest på mittenskuggan. Nu kommer ni att höra det, jag vet det. Satan, nu är det semester hörni. Och jag bor ju i lägenhet och nu är det någon som har party. Och det kommer ni att höra, men ni hör ju redan fläkten etc. Så att ni får väl leva med det. Jag är så sugen på att testa den här också. Men jag vet inte om jag pajade då, för att jag gillar det här väldigt mycket. Men jag tror att jag tillåter mig själv att paja det. Jag tar den här mörka turkosa. Oj, vad pigmenterad! Kolla!
Jag bara duttade, okej, jag ska inte använda fingret. Om jag inte vill ha överallt. Okej. Återigen, jag håller mig på det rörliga locket så att vi får lite mer djup då. Den här var jättefin. Men den här är inte riktigt skimrig heller, eller? Surf USA heter den och det står att den är en F. Jag vet inte vad det betyder. Foil? Nej. Att det kanske kan blöta den här då. Foiled up. Jag vet inte. Någon som är ett Mac-proffs kan säkert berätta det för mig. Okej, den här skuggan var antagligen bäst i hela paletten. Jag älskar Surf's app, eller vad heter den? Surf USA. Så himla fin. Okej, jättefint matchar den här tröjan alldeles perfekt. Skuggorna är jättefina. Jag gillar verkligen som sagt den här turkosa väldigt mycket. Den gula var långt över förväntan. Och jag gillar de andra. Jag tycker den här är jättefin. Jag ser fram emot att leka lite mer med den här röda delen också, men det här passar ju perfekt. Jag kommer sätta på mig ett par fransar nu. Och sen ska vi också göra under fransarna. Jag kommer lägga samma skuggor som jag lagt här uppe fast under då för att rama in ögat. Och sen ska vi testa läppprodukterna och kindprodukterna. Alltså ursäkta mig, men hur fint, jag älskar den här looken. Really nice. Jag testade också, nu ska vi se här. Jag la precis samma skuggor som jag lagt över under ögat. Sen tog jag Keep On Twinkling, som är den här ljusa, i mitt inner corner. Det blev så himla bra. Nice, nice, nice. Nu ska vi gå vidare till det här då. Jag har lagt solpuder på ansiktet sedan tidigare. Och det är också ifrån MAC, det är Gimme Sun. Som är en väldigt, väldigt varm, ett väldigt, väldigt varmt solpuder. Men på sommaren kommer jag undan med det. Och den är så fin. Det här är alltså Royal Flush. Som är en extra dimension skin finish. MAC marknadsför de här lite olika beroende lite på när de känner för det. Men de marknadsför de här som... vad ska man säga, som highlighters och rouge. Så det är vi ska använda dem till. Som sagt, den ljusa är använd för att det är inte jag som har haft den från början. Men den mörka är helt ny, den som jag köpte då. Så jag kommer använda Royal Flush som ett rouge och vad heter den andra? Fleur Sure på kinderna. Om, alltså jag kommer ju länka allt här under givetvis i videon, så om de finns att köpa så, så gör det. Men nu har ju jag den här. Den är bara inte helt ren och fin. Eller ren är den nu, men ni fattar. Jag tar den här då, det här är alltså Royal Flush och det här är en Hiccup 405. Inte superpigmenterad, ganska lila i tonen. Oj, vilket fint, kolla. Angelica köpte den här mörka också och det finns ingen som älskar ett glowy blush som hon gör. Den här kommer hon tycka om, gud vilken fin färg. Hade passat perfekt till de färgerna i paletten som jag inte använde. Jag hade gärna sett något lite varmare på den här, men glowet, alltså formulan etc. Så himla fin. Jag lägger på den, så tar jag min Schwamp som jag använde till ansiktet förut och blandar ut min foundation. Och jag vet inte om jag sa det, men jag har också Waterweight ifrån MAC. Allting jag har på ansiktet bra är ifrån MAC. Så fin, alltså verkligen. Så fin lyster, så lätt applicerad, jättebra. Den här skulle vara jättefin på en lite djupare hudton. På mig blir den lite lite blå, det handlar om mina rodnader och så i huden, men jättefin. Den här däremot är jag ju löjligt taggad på. Det här är alltså den ljusare av de två. Ja, kolla highlighten. Alltså jag älskar ju deras extra dimension. Eller är det förresten extra skin? Men hur som helst, de har en som jag absolut älskar ifrån MAC som jag har använt så många gånger. Jag kan länka den också här under om jag kommer ihåg. Eller får ni fråga i kommentarsfältet. För där kommenterar ni väl varje minut, hoppas jag. Så, alltså, wow. Kolla den här highlighten. Jag gör samma sak en gång till med svampen. Lägg ägghugg, hörni. Jag behöver egentligen, jag är så svettig i pannan, ni ser det bara droppar om mig. Så det behövs ingen där, men alltså, holy schmoly. De här var inte helt dumma, och förpackningarna, så jag kan inte släppa det. Jag älskar de här förpackningarna, och de här extra dimension skin finish brukar vara i den lite större storleken. Jag älskar den här storleken, det här är deras rouge storlek kompakt. De här är så himla fina. Jag tror att båda de här färgerna är limited edition, så de finns bara under den här... under den här kollektionen. När det kom till läppstiften så fanns det lite olika. Jag valde två stycken som jag realistiskt tror att jag kommer att använda väldigt väldigt mycket.
Det är ju alltså Skew som är ett frost lipstick. Och det är Tulip Service som är ett matt. Sen fanns det också en ompaketerad Ruby Woo bland annat, som är enligt mig det bästa röda läppstiftet på marknaden. Passar exakt varenda person, varenda individ på den här jorden. Det är den perfekta röda. Sen var det en väldigt, väldigt ljus matt lila och en till lite mer rödish tror jag. Men jag börjar med den matta för att jag tror att det är Skew som jag kommer vilja ha på mig idag under dagen. Så ska vi se vad vi... Men jag börjar då alltså med Tulip Service och den här ser så fin ut. Det är en röd som ser lite mer varm ut. Kolla vad fin. MAC har ju deras klassiska vaniljedoft på läppstiften, dock inget superöverväldigande och försvinner direkt när det lämnar tuben och på dina läppar. Sedan MAC gjorde om sin matta formula för några år sedan så gör de en av mina absoluta favorit matta läppstift. Det här var en helt magnifik färg. Nu ångrar jag mig. Jag skulle ha tagit den här sist. För den här vill jag leva i framförallt. Den här vill jag fotas i. Men jag ska ta definitivt ett foto med den här på. Men den här var så fin. Och det är som sagt, deras matta läppstift är inte supermatta. Och den här förpackningen är helt fantastisk. Superglad att jag köpte den här verkligen. Mm. Alltså så himla fin verkligen. Vi tar av det och testar Skew. Okej, jag blev helt kär i Tulip Service måste jag säga. Men nu tar vi då Skew som är ett frostläppstift. Det är inte en formula som jag brukar tycka om ifrån formula för att, eller från formula, från MAC. För att det är en sån här, lite ni vet, frostiga är liksom lite skimmer i dem. Men den här var så jädrans fin när jag kikade på den i butik. Så låt oss se. Är kanske frostiga läppstift på väg tillbaka, eller? Allt annat 90-tal är ju det, tänker jag. Eller frostiga läppstift kanske inte ens är 90-tal. Jag kopplar det till 90-tal, men... Kan Juicy Couture göra en comeback så kan ju definitivt frostiga läppstift göra det, tänker jag. Okej, så himla fin. Nu är jag glad att jag tog den här också sist. Så himla random utav mig. Jätte, jättefin. Båda färgerna verkligen. Det gjorde de jättebra. Jag valde som sagt två. Det fanns Ruby Woo, den här jättelila och en till som jag inte riktigt exakt minns på rak arm. Vilken fantastiskt fin kollektion hörni. Det måste jag verkligen säga. Jag gillar allting. Skulle 100% kunna tänka mig att köpa allting igen. Förpackningarna är liksom, alltså jag vill typ, jag är inte en hoarder på kartonger kan jag säga. Jag vill slänga dem innan jag ens har hunnit visa er, men de här kartongerna är så fina, men jag kan inte släppa förpackningen på den här. Så himla fin kollektion, jag säger absolut 10 utav 10. Det bästa jag sett ifrån MAC in a long time. Så jag hoppas att ni också gillade den. Jag länkar allting nedanför videon. Om ni använder en utav länkarna så är det en reklamlänk. Och en reklamlänk betyder helt enkelt att jag tjänar några kronor varje gång du använder den. Och det kostar dig ingenting. Det är inget jobbigare, ingenting konstigt. Ni kan göra i ordning er kundvagn. Och sen det sista ni gör är att gå in via reklamlänken och bara betala köpet precis som vanligt. Och det är superenkelt. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Vill ni se flera stycken såna här, när jag testar själva kollektionen ifrån märken, let me know. Tryck jättegärna tummen upp, lämna en kommentar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!